Hej och välkomna till Dalecarlia Golfcenter och till våra 6 butiker i Dalarna. Vårt fokus ligger på kunskap och det som är bäst för varje enskild golfspelare. Att lyssna på våra kunder och utifrån detta ger råd och guidning. Innan min hockeykarriär så spelade jag enormt mycket golf. Men nu är jag tillbaka på golfbanan och givetvis så handlar jag mina grejer här på Dalecarlia Golfcenter. Sen har de dessutom hjälpt mig och min sving till oanade höjder. Och att de är anslutna till Pro Quality borgar för god kvalitet. En gammal myt är att det är dyrare i shoppen på klubben än det är någon annanstans. Denna myt kan vi slå hål på. Vi vill också gå steget längre och säga att det är billigare att handla på din lokala klubb. Vårt mål är inte att bli störst av alla, men det är viktigt för oss att vara bäst. I Swingstudion får vi fram all information om dina förutsättningar som gör det möjligt att välja rätt klubba just för dig. Vår största styrka är våra kunders förtroende och att vi kan känna oss säkra på att leverera rätt produkter till absolut bästa pris. Vi finns här för dig, före, under och efter köpet. Er golf är vårt ansvar. Vi är en kedja som är vad vi heter, Pro Quality.